Hej, Patrik Brask heter jag. Jag är författare till boken Vem uppfostrar vem? Hur du blir förälder i världsklass. Den här boken har jag nu gjort om till en onlinekurs. Vill du veta hur det känns att kunna vara en förälder i världsklass? Där du känner att du har koll på läget. Där du kan känna dig trygg med att ta med dig dina barn i princip till vilken situation som helst. Eller kanske på vilken semester som helst. Eller att besöka vem som helst och ändå veta att dina barn, de kommer att bete sig på ett sätt som du önskar. Och som kommer att känna att du blir riktigt, riktigt nöjd när du går därifrån. Och också som gör att du får komplimanger från andra människor som säger vilka härliga barn du har. Vill du ha den känslan och veta hur det går till? Då har du kommit helt rätt. För det här är en introduktion till en föräldrakurs som är online. Som är baserad på boken Vem uppfostrar vem. Där kommer du få lära dig massor med saker. Det som vi frågade alldeles nyss, det är bara en liten bråkdel av allting som du kommer att få lära dig. Du kommer att få lära dig hur det går tillväga när du bara är som en förälder och gör massa saker som är baserat på det som du har fått lära dig från dina föräldrar. Du kommer att få lära dig sortera bland detta så att du plockar fram de egenskaperna som du vill ha som förälder. Så att du blir den här fantastiska, roliga, underbara föräldern som du kan fantisera om att du verkligen är. Vi kommer att se till att det blir verklighet utav det. Du kommer lära dig hur du ger uppmärksamhet till dina barn. Dina barn har som en inre vågskål där de har en känsla för att de behöver uppmärksamhet. Och de kommer att se till att de får uppmärksamhet. Det du kommer att få lära dig, det är hur du går till väga för att ge dem den uppmärksamheten som du vill ge. Och när du vill ge dem. Och vilket resultat det blir. Det är helt fantastiskt. Det kan jag säga är en av de mest kraftfulla verktygen som jag har. Och när jag använder det på klassen när jag arbetar som lärare. Så kan jag få en klass på 25-30 elever att bete sig på ett sätt så som jag vill att de ska bete sig. Så det är ett helt fantastiskt verktyg. Vi kommer också få lära oss hur vi ska kommunicera med våra barn. Vi kommer få lära oss hur hjärnan tänker. Att hjärnan tänker i bilder. Och att det finns vissa ord som vi pratar. Som gör att hjärnan har inte svårt att sätta in en bild till det. Och det skapar ett mindre kaos i vårt liv. Vi kommer då lära oss hur vi ska använda oss av de här orden. Och för att vi ska kunna vara kongruenta. Det vill säga att vi pratar på samma sätt som vi skapar bilder i hjärnan. Och vilken effekt det får i våra barns liv. Jag kommer att klippa in här en liten kort inspelning som jag har gjort som handlar om ordet inte. Och då kommer du få höra lite grann, som alltså den är direkt tagen från onlinekursen, och då kommer du få höra lite grann hur det låter i onlinekursen. Och det här kommer vi att gå igenom, så du kommer få lära dig hur det här funkar. Och det här är verkliga meningar som jag har hört i mitt liv eller stött på läsandes. Och jag kan säga att det råder ganska så stora skillnader med vad som sägs och själva budskapet. Så jag kommer läsa meningarna genom att kasta in ett mummel så att du kan få höra ungefär vad som händer. Alltså, nummer 1. Klättra mummel på bordet. 2. Spill mummel. 3. Om det mummel kommer en bil går vi över vägen. 4. Glöm mummel skolböckerna. 5. Kör mummel över bron. 6. Gör mummel om det där. 7. Chansa mummel. Ingen alkohol i trafiken. 8. Fina flickor gör mummel så. 9. Slå mummel din lillebror. 10. Bry dig mummel om vad de säger. 11. Lägg mummel mer på tallriken än du äter upp. 12. Om du mummel gör som jag säger, åker vi hem. 13. Vill du mummel ha mer glass? 14. Bråka mummel i bilen. 15. Skrik mummel. Du får mummel skrika. Om du skriker går vi hem. Nummer 16. Gå mummel iväg när jag pratar med dig. Okej, hur gick det här tycker du? Så önskar jag en riktigt fantastisk dag. Ha det bra, tack och hej! Visst var det här riktigt, riktigt bra.
Mer utav sånt här kommer att få lära dig i hela kursen. Kommer massor med tricks, massor med kunskap, massor med råd. Och du kommer få höra hur jag beter mig, vad var det jag hade tänkt, vilket resultat som det gav. Vi kommer också att gå igenom gränser och regler. Där vi föreställer oss att vi har Sverige som land. Den yttre gränsen. Däremellan så har vi olika regler för att vi ska kunna navigera. De här reglerna kommer ju få lära dig hur du sätter upp, vilka regler som du vill ha, hur viktigt det är att ha många och hur ska vi bara göra de olika sakerna. Det är bara också en liten bråkdel av vad du kommer att få lära dig. Du kommer också att få lära dig tid och beröring. Hur viktigt det är att du verkligen spenderar tid med dina barn. Hur viktigt det är att du berör dem så att de förstår att de är älskade. Det är jätteviktigt för barn att få veta och få känna mina föräldrar bryr sig. Och du kommer också samtidigt att få lära dig hur du blir närvarande hos dina barn. Det här och mycket, mycket mera kommer du få att lära dig i onlinekursen. Så jag hoppas verkligen att vi ses snart och att jag får möjligheten att visa dig hur du kan bli en fantastisk förälder. Tills dess, ha en riktigt bra dag. Tack och hej!